Yo. My name is Klæmint. Today I will lære til how to be cool. One thing som not cool hvis du tosar English in middelen ta du tosar til not cool language. First skal du have ordentlig haircut som jeg fikk yesterday. The next thing som du skal ha for blue cool halskjeden. Så tror jeg så har vi en her, men det godt å ha en floor. One halskjed som not så popular mellom girls grindatin. Så han for jeg prøve today. I feel so cool right now. Another thing som du skal ta for jeg blir not cool, det en tatovering. Og tatoveringen skal komme på the cool way. Just a place you will tell the tattoo ska vara. It will also have the here. It may take a single of time. Okay, that kicks a little, but my hair started to get a cool tattooing. And now I'm gonna shoot here to rap. Yo, I'm a gangster. Og hvis du ikke tar mig rap, I'm gonna kill you. Yeah! And now watch 2, how to be cool. And remember, utan respect for terror, choose respect for nøkron. Låt oss se om svart och äta. Kom nu, mamma. Tack för att vi kan vi till skriva till vad det var, men kan vi ställa på en freaking flaska. Kommentera andra runt kan helt mot när jag har. Jag har aldrig ordentligt YouTube-vet. Kanske jag tror så att bort med frisör. Nu pengar. Och jag har gjort 2 nya videor med, så titta kanske inte så till länken i runt där att det show man där alldeles och att det kanske white gloves. Så check det ut. Det är nu i description. Okay. Epic face. Again.